God morgon. Hej. Hej, ni har fullt upp. Ja, det ser rakt ut den tycker jag faktiskt. Ja. Ja, exakt. Ja. Ja, det är Kerstin som har gjort mycket av det på stadion, så var min lärare. Landshövding, kommunstyrelsens ordförande, kommunfullmäktiges ordförande, kära Salabor. Drottningen och jag är förstås jätteglada över att vara här idag och kunna fira det här stora jubileet. 400 år, ja, det är ganska lång tid. Tack också för det fina mottagandet. Vad då, Manne? Kliv fram om du vågar. Ja, för nu ska det öppnas officiellt. Ni kan väl knåta fram det en del av. Ja. Ni kan väl gå fram till den del som ni har gjort. Kan inte gå fram till alla italienska glas. Så de är fantastiska om man gör det så. Okay. Som de ljusser. Ja, ja. Så det är, och finns i alla nyanser som du vill ha. Speciellt på den porträtt. Synd att du var en vecka för sig. Ja, eller hur? Ja, men... Vet du, jag riskerade det. Om jag skulle... Ja, jag och jag tänkte... Okej, kanske det är bättre om jag gör något större.